Ja, det har gjort det för mig hela tiden, men det är nu är det katastrof. Jag har inte ens fått upp liksom kartan, ingenting. Jag kommer bara hamna i slutet. Jag kommer ju dö, jag kan inte ens ta ut från skärmen. What the f- Jo, nu gick det. Laggafton. La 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 la. Lagghora. Är det någon som ser de andra två i det där laget? Har ni tagit en eller? Jag dödade två. Clear to engage all targets. Det ser ut som Windows 95 för mig, fan. Brosett. Lägger ihop totalt eller? Ja, alltså jag kan inte svänga ingenting. Det är bara, jag kan bara gå rakt fram och det ser ut som Windows 95 alltså. Det är världens sämsta grafik fan. Vad fan är du någonstans? Jag kan inte styra. Jag sa ju det. Jag kan inte hoppa av. Jag har ingen karta, ingenting. Jag kan inte göra ett piss. Jag kommer bara ramla av i slutet någonstans. Men jag kan framåt och bakåt kan jag gå, men inte åt sidorna. Fan, sämst ställa vapen. Träffar ju fan inte med ett skott.